Jo, ML var draft igen. Och här är valet mellan Arachnus Spin och Vampire Outcast. Jag tycker inte alls ett svårt pick att ta Arachnus Spin. Den är definitivt bättre. Du behöver inte kämpa lika hårt för den. Vampire Outcast måste nästan bloodthirsta för att den ska vara bruten, med en Arachnus Spinner enbart kräver att du picka upp en Arachnus Web eller inte. Sen kan man argumentera för att svart är bättre än grönt. Men inte grönt ofta underdraftat också på mod, så jag har inga problem med att ta det här. Vi passar inte direkt någonting förutom Vampire Outcast. Så. Ja. Och vi följer upp med Khadgal Troll eller Sorin's First. Hade jag tagit Vampire Outcast hade jag definitivt tagit Sorin's First här. Men eftersom vi har passat ett svart kort så tycker jag vi tar Khadgal Troll, som inte är särskilt mycket sämre heller. Och ja, passar en Lurking Crocodile, men den brukar inte ses som så stor sin. Och vi har en foilad bopp. Det är lite mysigt. Den hjälper oss att splasha kort i framtiden. Och kan även vara värt någonting. Jag vet inte hur det ligger med det. Divination är ju också god. Och Shadow Knight vill jag väl då undvika, eftersom jag har skickat svarta kort. Chasm Drake. Någon borde berätta för mig hur man uttalar det kortet. För jag har ingen aning om hur uttalar man Chasm. I alla fall, foilad bopp. Den hjälper oss att splasha. Den är mana axe. Hur är den bättre? Till exempel Lanor och Elves kan man ju debattera, men det är riktigt gött att kunna ha en splash-möjlighet. Och vi ser Skywinder Drake, även Fleetwing, Combust och Crown of Empires. Crown of Empires är lite av ett intressant kort för grönt, för man har inte så lätt att hantera gubbar. Nu är jag i och för sig inte av åsikten att vi ska hålla oss gröna hela vägen, men exempelvis grönblått kan ha problem med stora gubbar och hjälp på Crown of Empires. Plus att man kan ha lite mana över på grund av allt mana-ax. Vi kan också bara hålla oss till Landmar Elves och fortsätta axa. Ja, jag tror jag är lite sugen på Landmar Elves här. Hjälp oss att hålla oss öppna. Karta grönt också. Plammet är ett maindeck-kort och det hjälper också ja. Grönt problem med gubbar. Den tar bort jobbiga flyger. Så jag tror plammet är picket här. Håll oss öppna. Och katta grönt så att vi inte blir stabbade i pack 2. När man har en Arachnus Spinner är det viktigt att prioritera Arachnus Web hyfsat högt. Men vi fortfarande inte tar den över kort som är betydligt bättre, men den ökar givetvis i värde, och att spela Arachnus Spin utan Arachnus Web är ganska trist. En 5-7 reach för 6. Här har vi Elvish Archer och Jade Mage. Vi har just nu en alv, så jag tror att Jade Mage är picket. Jag gillar Elvish Archer och den funkar in i temat att rampa, men Jade Mage är så pass bruten så jag tror den tar. Och det finns inte så mycket alv i det här sättet. Det är Lanor Elves. Och just på rak arm kan jag inte komma på några mer, vilket är väl ett tecken på att det förmodligen inte finns någon så Jade Mage pick. Funkar också bra med våra två mana-gubbar. Ju mer Jade Mage blir bättre, ju mer mana då. Och de två mana-gubbarna gör väl att vi kanske inte är lika akut behov av Elvish Archdruid heller. Men Elvish Archdruid hade varit nice. Men jag tror inte jag vill ta det med ett solitt kort. Här har vi Naturalize som inte är så. Och även Fincatro känns lite meningslöst. Som vi kör grönblått så har vi inga problem att hitta gubbar. Grönt förser oss redan med meningslösa gubbar. Naturalize är ett intressant brädkort. Den tar mind control, pacifism. Och så kan den typ. Det ser ut att det inte finns någon juggernaut i det här sättet. För att Naturalize är mycket bättre i ML än du hade juggernaut. Jag tror jag tar Naturalize här. Som sagt, jag är definitivt grön och då behöver man inte en random 2-4 om man köper blå. Och Garrick's Companion, ett nice 2-drop. Det är också det bästa kortet i packet.
Elixir och Immortality bra sideboard-kort. Men... som jag sa i min förra draft, det är inte dags att ta det nu. Här reclaim vi nästan aldrig spel. Det är bara bra om du har någon sjuk bomb. Och det har vi inte än. Och grön. Det skulle vara en titan eller något man typ. Så jag tror Ice Cage. Om vi nu skulle bli grönblått så är det ett bra kort. För du kan köpa tid. Och då har man inte så mycket remove. Alone in Zion är ganska intressant med gröns fett. Och det kan tvinga motståndaren att anfalla in i våra fett. Redirect. Det är också intressant. Men... Circle of Flame. Om vi skulle bli grönrött kan det vara ett okej sideboard. Jag vill inte, fortfarande inte spela Reclaim. Och Mana Leaf är nice. Den funkar in i ramptemat. Inte för att den behövs inte så mycket i den här leken, men det är ändå bättre än att ta Manic Vandal. Om vi inte ens behöver vara det. Så nu har vi tre rampkort. Det är bra att veta. Mesmerist, den kan vara jobbig att möta. Sen så man vet aldrig. Vi kanske spelar Grönblomill. Fast jag har väldigt svårt att se att det händer. Camilla oss själva för att lägga en Arachnus vid begraven och få in Arachnus ut. Bättre bara leta upp den. Som... jag har inte sett någon Arachnus vid Benno. Det är lite... alltså, jag ska inte vara orolig för när det är pack 1, men man vill... jag har sett drafter där man, folk har öppnat Arachnus spin och inte har fått en Arachnus. Här tror jag spin, den är picket. Lawkeeper är nice. Men den är lite... ibland gör den ingenting. Ibland bara dör den på en chock och det är det. Medan spindeln funkar, ger oss ytterligare en försvar mot flygare. Och den riktigt enorm röv på den. 2-5 och 12-5. Så Stormblood Berserker är bra, men vår lek kan förmodligen inte Bloodthirst än så ofta. Jag har ju sett Lanra Elves. Jag ser inte någon anledning att gå in i en annan färg. Jag tar alltid bara spindeln. Kan jag en kost... Sphinx. Någon passar mig Mind Control och Sphinx. Wow. Det här är verkligen tufft. En, man skulle kunna ta bara Cut Control, men nej. Det är antingen Sphinxen eller Mind Control. Och vi har Ram. Vi har Bop, Dunra Elves. Jag tror nästan Sphinxen är bättre än Mind Control. Därför att de motståndare hanterar Mind Control så... medan Sphinxen alltid ger oss värde även om den ska bli hanterad. Alltså det här är ett så svårt pick som jag måste göra on camera. Så att det är mycket möjligt att jag gör fel, men jag tror Sphinxen är bättre. Vi har en Lanra Elves till. Vi har Trollhai. Vi har även Fleetwing nu när vi börjat fundera på blått. Om vi blir grönblå lär vi kunna få tag i Trollhai. Så jag tror att... så gömma Circle of Flame. Kostsott igen. Vi har en fyra och massa två och vi kommer inte vilja spela de flesta. Jag tror det kan vara bra att plocka upp den. Så. Och vi får Phantasmal Dragon, Mirrorfolk Looter. Inte helt lätt det heller. Ja, vad tar man här? Många såra pick nu. Jag tror att draken helt enkelt är... den är mer bruten än looter. Och den funkar bättre med vårt ramp. Chasm kanske man ska säga. Chasmblade tror jag är picket här, för vi har... den är väldigt bra i grönblått och vi kan rampa in i den. Alltså, mina två pick, Sphinx versus Man Control och Drake versus Mirrorfolk Looter har viss del på grund av att vi har tre ramp-spel, så det är lite bättre att ta
Det gör det. Så här tror jag inte vi vill ha ytterligare dyrdropp i Carnage Room. Jag tror bara vi vill ha en solid divination. Det är alltid helt att gå runda ett mana gubbe, runda två divination. Få tillbaka lite av kortet man förlorar på ränta. Här tror jag vi vill ha Lurking Crocodile. Tre dropp och lägga runda två. Eventuellt runda tre. Som jag sa innan, det är lite segt att vi inte har plockat upp några Arachnus-webb, för vi vill verkligen ha en. Brindlebore, ett okej cyberkort, likaså Negate. Skillnaden är då att man ibland kan maindecka Brindlebore, så jag tror att det en till Ice Cage. Levitation är ju lite intressant. Men... nej, det känns som... Här är, inte, här är inget för oss, så det är frågan om vi ska stabba Goblin Warpaint eller Fiery Hellhound. Jag tror vi har lättare att hantera Fiery Hellhound än en Warpaint på en jobbig gubbe. Så vi tar den. Här vi har inga Enchant, men vi har Ice Cage. Så vi får ta en Runeclaw. Ja, får gärna ge feedback på vad jag har gjort här. Jag är osäker på om jag har gjort rätt picks. Det har varit en del svåra picks. Ett tredje pack av Jesus Archivist. Ett intressant kort. Jag har hört att den är bruten. Jag är osäker på hur bra den är i våran lek. Det känns som ett kort du kan designa för. Alternativet är Elvish Archdruid igen. Men Archivisten kommer vara så jobbig att lägga. Men det är ett sånt kort som kan vinna. Bara partiet åt det bara sådär. Så. Jag tror jag vill gå på den rena styrkan istället för ramp. Har vi en till Jade Mage, Sorin's Vengeance. Men Rampant Growth är bra med. Men vi kan då få wheela en Rampant Growth här. Så jag vill gärna ta en till Jade Mage. Det där första picket var jag osäker på. Jag är faktiskt influerad av, LSV som sa att Arkivisten är helt bruten. Det kanske hade varit bättre att bara ta Archdruid. Här tror jag vi vill ha en Looter eller Basilisk. Jag tror det kan vara rätt läge att plocka in en Looter faktiskt. Vi lär kunna plocka upp någon random 5-dropp i grönt ändå. Och här får vi ta en Sacred Vault. Den är ändå rätt. A good man. Man vet alltid att han kommer överleva. Och sen kan inte göra någonting mot honom. Så det är härligt att droppa honom och sen trade. För man vet att man kommer få göra det. All right. Ytterligare ett pick här. Här har vi Plummet. Call to the Grave. Gideon's Lawkeeper. Så svart är riktigt öppet. Jag tycker det är lite konstigt med tanke på allt svart vi passar. Så vi kan splasha Call to the Grave. Det verkar inte jättebra eftersom vi inte har några zombies själva. Vi kan ta en till Lurking Crocodile. Eller vi kan ta en Plummet. Jag tror att den andra Plummet kan vara lite överflödig. Vi har redan en och så har vi Stingerfling Spider. Så. Hate picka är väl ett alternativ, men... Och ingen Arachnus-webb än, vilket är riktigt irriterande. Här har vi valt med någon Giant Spider och Bell Tower Sphinx. Och... Bell Tower är bättre så den kan slåss, men den kostar å andra sidan. De här fyller nästan samma funktion i leken, hindrar en anstormning. Så jag tror nog Giant Spider kan vara picka. Och här har vi valt mellan Manalif och Stampeding Rhino. Och jag tror vi vill ha en Manalif till. Bara för att solidifiera det.